Då är det utmanat om TV-tid i Eskilstuna. Tyresö, Hanviken. Tyresö,
والدين كلامي الأفلام والتلفزيون من الأفلام الأخرى كلامي فصل من دون ذلك أو ما كنا في ذلك كتير. Thank you.
Thank you.
Please don't let them put that in. Okay, jump out! What's this for the cow? Så kan vi trycka till kungarna fram på morgonen och kämpa. Hanniken och detta från 3-0, målet nummer 23 är Brun Mekanik, kasten på nummer 8 till Svanna. Klockan 32:00. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
se han lyckats med det kan man. Thank you.